gubbarna. Så ta ut henne hit. Se till henne att ta på sig så att hon kan göra scenen nu. Baker vill att jag ska göra en scen som jag har sagt att jag skulle göra, men... Jävla amatör alltså, jag är så jävla trött på att arbeta med den jävla amatörsubban alltså. Jag får en göra grejer som man inte vill göra, så säger man ja, och sen så när man gör dem så kan man inte, eller så vill man inte göra dem. Vad är han vill att du ska göra? Jag vill att jag ska strippa och vi pratade om att du skulle visa hit eller dit eller bla bla, och sen till slut slutade med att jag bara sa att ja visst, kan jag väl. Och så går man därifrån och så vill man inte ändå. Han struntar helt fullständigt att hon är ledsen. Han går ännu längre och skriker åt henne. Och är så jävla otrevlig. Och hela den här saken med Emma har blivit jävligt osmaklig. Och det är inte så här jag vill göra film. Om Baker kommer tillbaka nu och säger att vi ska filma scenen, så tänker jag säga nej. Och vi är flera stycken som tänker säga nej. Jag tänker inte med på det. Jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till det här, men det känns jävligt oproffsigt att bojkotta det här, bojkotta en scen så här, spela in den, men jag tycker det känns jävligt fel att göra också, för att jag tycker det känns risigt mot henne liksom. Så jag vet inte, andra har snackat om att bojkotta. Jag vet inte hur jag ska göra riktigt. Men som det är nu så känns det helt fel att göra den här scenen. Så jag vet inte, men... vi får se vad de andra tycker. Jag gör väl det majoriteten säger. Hon vill ju inte. Då kan man ju inte tvinga henne. Jag tänker inte gå med på filmen som omständigheter. Jag kan inte filma en kompromiss. Mm. Jag tänker inte Först och främst tänker jag inte låta henne vinna det här. Mm. Jag tänker inte låta henne tvinga in mig i en situation där jag måste filma en kompromiss. Då skiter jag i det. Jag skiter i den scenen. Så då klipper vi bara direkt till svart. Baker har gått ett steg för långt. Hon har trampat på folks fötter i 10-15 dagar nu och alla börjar tröttna ordentligt. Jag har hört rykten om att folk vill dra ifrån nu och jag börjar känna detsamma. Joshua, what's up, man? Listen, man, where you at? Paris? Why? So you Paris, France? All right, man. No, it's no problem. I just thought you'd be, here. No, I'm in London. Yeah. Paris, huh? All right, well, listen. Listen, I'll call you when I get there, all right? Okay. Thank you.
there's a new savior that's needed. There's a new Jesus. There's a new something, but it's going to be completely different in ways we can't even imagine. And I can see it now, Adrian. I can see it. They're trying to control us. They try to control us with the TVs, not with what's in it, but what's coming from it into you, with the cell phones, with the electronics. That's physical. That's sending shit into you. It's changing you. They're going to be putting chips in your body. What do you think that's going to do to you? What do you think that's going to do to you, man? Having failed to reunite with Skylar, I flee to the only person I know sympathetic to my cause. Joshua the Mexican is a brilliant fucking artist and home chemist in equal parts from the old days. He and I have many times embarked together on quests for truth and knowledge, but last I saw them, he had succumbed to the voices in his head. Now, through heavy medication, I hope that he could once again join me in my cause, the cause he